Tänk att det är svårt att göra så här videobloggar. Planera. Vi har ju hela tiden fullt upp. Man ska spela och äta pizza. Den slår bara på kameran nu. Andra dagen i studion. Jalle har lagt lite sång. Vi har lagt en massa låtar på trummor, basgitarr. Här finns bara Åsberg. Ja, okej. Okay. Ska vi göra andra grejer? Mjuka till det lite, snygga till det lite. Det ska vi, får vi ta med bögarna. Have. Nej, men för den är så jävla bra, den som är cool. För det är så mycket ångest i den där. Du mår inget bra där. För på slutet har du sån jävla tryck. Alltså. Ja. På den här. Ja. Den tog det först. Det var först. Det var helt magiskt. Ja, det var jättebra. Ja. Ska vi ta den där Vi tar den där bögsnutten. Ja. Den är... Är det den som är svår? Nej, det... kan inte filma så här när klockan är 11:30 på natten. Ja. Här finns inga vackra människor. Här finns bara jag. Nu hörde jag liksom inte. Det var så jävla mycket gitarrer i första delen. Så jag hörde inte ens om det var bra. Liksom. Här finns bara jag. Här det är lite bakbundet. Säters sjukhus. Den är lite apatisk. Liksom. Ja. Den är lite bättre då. Bra, sjukt. Nej, jag gillar den. Jag gillar den. Sådär har jag aldrig sjungit. Det var bara för att jag inte hörde någon jävla akkord. Men jag tyckte det var ballt. Tyckte jag. Det är bra. Grattis. Tack. Ja, grattis. Jag måste knäppa upp byxorna lite. Åh, få lite häng igen. Lätt fan bra. Så, nu är jag tillbaks. Gott dagsverk idag. Ja, jättebra. Vi har hunnit med hur mycket som helst. Vart här i 12 timmar snart nu. Men jag känner att jag inte har fått någon kvällsmat. Hur var det då? Jag har faktiskt inte ens blivit hungrig. Så inte jag heller. Nej, inte jag heller. Men man känner ju på... Å andra sidan, jag dricker ganska mycket öl. Ja, jag känner inte så konstigt. Man dricker någon öl, så det är ju därför man har... Mycket... Så jävla schysst lampa liksom bredvid er. Ni ser ut som ni är... Såhär, Hjalmar och Johan i en 70-tals dokumentär. Ja, det vill jag ha. Om ni har på vinden... 60-tals på film.